Va? Pratar du med Molgan? Pratar du med Molgan? Ja. Två. Vadå två? Vilket charmtroll du är. Hur charm... Va? Vem pratar du med? Pratar du med Molly? Jaha. Jaha. Ja. Vem pratar du med? Pratar du om din låtsaskompis? Ja, du ska ju alltid prata när det är sovdags, ja. Två månader och prata redan. Pratar du som din mamma, Melvin? Ja. Blir du som en hillborgare? Melle? Hon gäspar till fyra gånger nu. Detta slår dit när han låg och skrattade. Ja. Melle? Melvin? Vem pratar du med, Melvin? Melvin? Skriker du? Vem skriker du på? Ja, just det. Så här mycket brukar inte du prata, ja? Du verkar ha varit med om väldigt mycket idag. Vad morfar har gjort med dig? Har han bytt ut dig mot en annan liten Melvin, eller? Som är lite äldre och kan prata. Ska du sova nu, Melvin? Ja, det tycker jag. Ska du sova, Melle? Ja, du måste ju säga... Du måste säga godnatt nu, ja. Kan du säga godnatt? Ska du säga godnatt? Nej, det var inte godnatt. Ja, det var godnatt. Godnatt!